En superstabil strykbräda med en extra bred oval yta som gör att du kan använda båda sidorna av brädan. Den är till och med lämplig för sittande strykning. Du kan enkelt lämna strykjärnet på strykbrädan eftersom den har en värmetålig parkeringszon så att du slipper bruna brännmärken på ditt supersmarta överdrag. Den smarta strykbrädan har en säkerhetsspärr som gör att den inte kan fällas ihop av misstag. Ett måste när man har små barn. Dessutom förhindrar låset i underredet att strykbrädan fälls ut av misstag. Arbetsytan är 135 gånger 45 cm vid den bredaste delen, en bredd som underlättar strykningen, och höjden är justerbar från 61 till 102 cm. Överdraget är alltid spänt och det finns även supersnygga utbytbara överdrag som passar perfekt.